Tack gott. Två pepperonipizzor och två kolor. 178 kronor, tack. Du vill inte göra mig sällskap? Nej, jag måste jobba vidare. Jag har beställt för två. Min kollega väntar på mig. Senare kanske. När du har slutat. Nej, jag jobbar hela natten. Det var synd. Jag hade hoppats få lära känna dig lite bättre. Hur mycket var det? 178 kronor. Olivia. Förlåt. Jag kunde inte låta bli.